Ja, doch. Ja, das ist ein Brot. Ma ska vi ta mig ut så att det är så att du kan på. Jävla gaten. You're such a jackal. Jag träffar tjejen igen. Hon bara, hey man. Och så går jag och slår med crowbar. Hon bara, what the fuck? And a lot of other people. This is why you ruin games. Fucking teamwork and you just try and kill everyone like a little Bambi. I'll hunt you down and kill you, you little bitch. This ain't fucking Call of Duty. Is it? Jag är i stan. Vart är ni? Han har gått ut, han har gått ut redan. Ja, det var det jag tänkte. Wow! Det är jag. Vad är det? Han ligger bakom granen. Ligger bakom granen. Ta det där hålet. Jag rullar mot dig, jag rullar på din sida. Han måste vara död. Han är död. Han är död. Visst! Jag lämnar den där gråsa. Jävla Krille! Gör du! Bakom marken. Är det någon som skjuter? Är det någon som skjuter? Det är mig! Det är rakt framför dig, rakt framför dig. Är det är jag! Det är tre massa! Alltså, jag är busk, de kommer från alla håll, vad ska jag göra? Skynda hit! Ja, där är du, skynda! Han är utanför, och jag har the shakes! Jag dog! Ingen backup, alltså. Det låter som att skotten träffar ju mig. Han är ju här bredvid mig ju, han är vid tälten. Ja. Ja. Sa jag det? Hoppa vi allt, han är här. Nej, vänta, vänta, vänta. Tant jag vet. Han gick in i tältet längst bort. Här, hoppa. Och till något vänster, eller? Vänta, han springer. Han är vid tornet. Jag tar kivål. Vaks ner om tornet. Jag kan ju för fan inte gå över det här staketet, Horix. Nej, det kan han. Tittar mot den, han tittar mot den. Han har zombies på sig nu. Hej, vem fan är det där? En tjej med vapen vid tälten. Det är jag, det är jag, det är jag. Oh, han var här inne. Vad är det? Han sjuk. Han dog. Han dog också. Ja, det tog han. Han är död. Det är du som käkar huvud, Krille. Ja. Det börjar. Yeah, that's the car. I got a plan to get us out of here. Been working at the convenience store. Managed to save just a little bit of money. Don't have to drive too far. Just cross the border and it's I remember when we were driving in your car. Speed so fast, I felt like I was drunk. City lights day out before us. And you're on the night strap around my shoulder. And I, had a feeling that I belong. I can't see anything anymore. Oh! What the hell is going on, dude? No! I'm sorry! I got out! Wow! I went out, freeze, everybody down. Yeah, boom, out.